Hey! Ah, Tyler. Du lät så entusiastisk här. Ja, jag vet. Förlåt, men det är min röst. Du ja. Måste träna på din entusiasm och du bara... Hej, antar jag. Ja, men det är min röst. Förlåt. Det är min personalitet. Min bror är haft fan här. Kan du inte vara tyst? Ja. Nej, men han kan vara med oss. Kom igen. Så länge du kallar mig Jeff och han Jeff. Vadå kan Jeff? Jeff. Jeff. Ja. Ja, men nu kör vi. Ja. Första gamingvideon med facecam. Är det facecam? Ja. Ej. Du ska fan inte vara. Ej. Du har ingen haka. Det är en av kraven, man måste ha en haka. Ska du bli här blå eller inte? Du vet, jag är typ som en blandning mellan Jack Films och Leafy. Jag har haken av Leafy, vilket betyder ingen haka. Och sen har jag pannan. Såg du det? Så jävla nice! Jag har sen pannan av Jack Films, du vet. Ja. Kolla! Istället för forehead så är det five head. Alltså, och vi fick med det på film också, fan vad nice. Jag tror att videon kanske blir tre matcher av detta, eller? Tre matcher, ja. Då kan vi köra tre olika, typ ishockey, basket, socker. Socker! Ja! Socker! Socker! Vill du spela med lite socker? Ämnar du den nya kroppen du fick, eller? Ja. Menar du socker, eller? Sockar! Nej, jag menar socker, eller? Socker. Best if you know what I mean. Eller hur? If you know what I mean. Du, jag packar upp för typ halva hela väggen eller något. Hallå, det är nu när vi börjar filma som vi får de här... skillsen. Ja. Boostar du? För mig är det att jag har alla skills... aldrig. Ja. Men när det är spel jag faktiskt kan spela... Jag spelar jättebra och sen kommer det att jag ska spela in det. Sen kommer det. Sen kommer det, ja. Mitt av allt jag blir såhär jättebra och så bara, shit. Fan är det? Nej! Gud, Yuri! Yuri! Nej! Yuri on ice! Ja, men vi kör ju på is. Gud! Shit! Rocket League. Det är nu vi ska lägga in en bild. Rocket League tänkte lite. Jag boostar. Varför är det en gräsmatta? På ishockey? Jag vet inte. Varför är du i mitt rum när jag gör en video? För jag vill. Okej. Okay. Jag vill vara med. För att det är sista dagen du är här. Ja, sista dagen hemma innan jag åker tillbaka till skolan. Ja. Det är bara för vi känner, jag skojar. Kända mig. Vi försökte livestreama, hade bokstavligen inga tittare. Vadå? Det är så det är i början, Victor. Starta en YouTube-kanal då! Jag har gjort det. Ja, men hur många tittare hade du i början då? Jag tror första videon jag la ut hade typ 60 tittare. 60? Ja. På hur länge? Ett år? Vänta, nej, den första videon jag la ut... Jag tror den första videon jag... någonsin la ut på YouTube var en Harlem Shake för ett par år sedan. Ja, den vet jag om, fast på en helt ny kanal, inga videos. Ja, men på Elemental Tycax så la jag ut den första videon som var en FNAF-video och då ja, fick men, jag 60. Ja, men vem bryr sig? Ja, men det var för att det var kul att sitta och höra på det här. Ja, men det var ju för att det var FNAF. Ja, sen. Och det var ju när det var nytt. Okej, de som är säkert skit ointresserade. Nu just nu. Jag lovar er. Ja, men det var för att det var då en av trenderna som håller på. Åtminstone har vi... Jag släppte. Nej, vi pratar om YouTube. Åtminstone håller man ju konversationen i videon vaken så det inte blir tråkigt och tyst. Ja. Exakt. Det är därför det är bättre att spela med flera personer i en YouTube-video. Ja, det är därför jag hatar att göra typ gaming-videos själv. Ja. Shit! Typ, om det är ett single player spel ska man göra backseat gaming om ni vet vad det är. Ja, jag och Hoodie hade tänkt att göra det på Outlast. Ja, mina vänner i skolan, jag
Vi bestämde att göra backseat gaming, men vi gjorde inte att vi skulle in det, men det var ändå backseat gaming på spår. På spår, fan. Det måste jag köpa. Hade du inte det ett tag? Jo, men du hade det på CD ju. Ja. Sagt, det glömde det. Ja. It's okay. Och sen hade du typ köpt alla... Exakt, alla spår hade jag köpt. Ja, alla expansionerna. Du hade till och med köpt den här versionen till Wii. Nej, inte Wii. Till DS. Vad kan jag säga? Jag älskar spår. Fast DS-versionen suger! Jag vet bara två, en 2D-gubbar i en 3D-miljö. Men nej! Jeff! Jeff? Yeah. Mitt Jeff. Yeah. Ja, det borde vara det. Och för du är lika störande som den memen. Och minst nu är du inte lika störande som Catch Me Outside, how about it? Jag drog upp taket med det. Eller vi kan prata om lite döda memes. Ja, du vet Peppe som blev dödad på grund av att det blev en hatfigur. Nej, men jag pratar om verkligen döda memes. Typ what lady and shit. What? Who? Och Gabe the Dog. Exakt. Han är inte död. Han är död, men han är inte en död meme. Han är bara ja, men död. Han är bokstavligen en död meme. Du vet, du får nu folk som kollar denna videon att gråta, vet du det? Ja, det vet jag. Det är det jag håller på med. Diary! Åh, gud, jag missar på... Fangirls all around the world is crying right now. Den här var en ganska tråkigt mål, du bara körde den där. Du bara körde in den. Körde. Tyst, du kan inte göra bättre. Men jag sa ju att du bara körde in den. Du vet som du gör med de där tjejerna du är chippade med. Prata inte om det. Det tar vi senare. Är detta mot bot eller extra bot? Vem annars skulle heta Yuri? Catch me outside! Nej! All those sad NEJ! Du vet de fangirlsen som tvingar dig att kolla sådana videos? Nej! Fuck you! Jag undrar ens ifall man kan se dig i video. Jag tror nog det. Inte nu. Alltså gud! Alltså seriöst, Jeff. Jeff? Jeff! Man är mitt Jeff. Min namn är Teletubbies! Chuck is life! Ja. Oh yeah! Chuck is life! Är du målvakt då eller? Ja, jag är målvakt här. Oh! Hey. Chuck is life! Chuck is life! Okej, det är målet. Okej, jag... Bostar! Det är inte Chuck is life det! Chuck is life! Rocket life! Catch me outside. How about they? Catch me outside, how about they? Al-Akbar! Nej, jag missar! Du får nog inte säga det på video. Du vet, folk blir ju sura på grund av... Jag tror jag borde blipa det. Ja, exakt. Du vet... Caveman! Folk blir ju sura på PewDiePie bara för att han... Okej, men vi behöver inte prata mer om det så de inte vet att jag ens sa det. Man måste prata om saker. Annars blir men det sen igen, det blev en meme så det, jag tror det inte gör något. Ja, vi pratar om memes. Meme-stream. Du vet, hey now, you're a meme lord. Nej! Va? Jag ställde mig ju sådär så det skulle se skitsnyggt ut bara. Oj, jag hoppade. Vi vinner. Hejdå! Mörk, du fick fan panna din. Jag tar min... Då tar vi en basketboll, eller? Ja. With the hoops? Ja, with the hoopidoop. Ready! Tror du är fixat nu. Begin! Jaja! Orange. Ja, orange! Nu är en jävla taxi. Okej, nej, du är inte... Åh, du är en snygg taxi. Ha! Fick first... First...
First turk. Lite döner till det också. Cash me outside. How about day? Oui. Oh. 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 Jag trodde det han hette Bluetooth. Alltså jag slog iväg den. Han slog iväg den, jag kör upp den. Och så råkade du göra självmord. Skyller på Jeff. Hashtag blame the Jeff. Blame it all on Jeff. Jaha, jag som hade tänkt att vara sexy. Det kan du inte. Håll käften, Ocean. Okay, be conscious. There's a difference between making jokes and do personal attack. No. Yes. No. Det där var bra. Det är som en... Nej, vad gör jag med mig själv? Varför hoppade jag med mig min machaba? Machaba? Hallå. Jag vet inte vad det är, men jag sa det ändå. Fuck that, please. Men sluta ta! Bortfucka mig! Ja, men berätta lite roliga historier. Oj, jag råkar putta iväg han. Min bror går på tacoset. Ja, ni kan inte... Jag kommer inte säga något. Det är faktiskt ett legit smeknamn skolan har. Ni vill inte veta... Nej! Emrik! Åh, den rullade! Oh shit, what up? It's ja, your boy! Nu kommer attacken här, du. Nu kommer attacken! Attack! Hello, it's your boy and all the kids. Alltså, kan de ta på mig själv? Just det, folk i min skola tycker att jag låter som Scarce. Jag tycker jag ska vara kvar här, Victor. Hey, what's up guys, it's Scarce here. Hey, what's up guys, it's Scarce here. It's Scarce. Jag vet inte varför de som bara säger det, att det låter som Scarce nu. Nej, vi kör inte basket. Nej, jag tycker vi kör Rage quit! Fotboll. Det var min bror, han snodde min kontroll. Nej! Då skulle jag inte kunna prata. Alltså, inte så att vi har facecam så att han ser att jag sitter och håller i kontrollen hela tiden. Exakt. Vi tar bort facecam. Just där. Nej. Vi är blå, eller? Orange. Okej, då kör vi mot varandra. Why don't you 1v1 me, bitch? Vi kör inte 1v1 faktiskt, vi kör... Mabot! Mabot? Mi booty. Nej! Ja! Hello, virginity! Ja, jag fan... Vill du att min virginity ska dö? Ja. Hallå, kom bli... Oh shit! Eller vill du bli en trollkarl? Som Victor. Ja, exakt. Jag kommer ju bli en trollkarl. Kvittar du mycket jag försöker? Men du är en... människa. Snygg människa. Ful människa. Du ser ut som en jävla toalettpappersrulle! Du ser ut som en fagala. Du ser ut som en fagalot. Folk som har sett den kommer veta vad det är från. Nej! Ni kan skriva i kommentarerna vad ni tror att det kommer från. Ingen skriver i bara. Tror du att det kommer att säga på våra videos här vad de ska kommentera? Ja. Om ni ska kommentera någonting, kommentera hashtag Victor in... Weeb. Nej. Weeb. Hashtag Victor är Slenderman. Jag är lång, jag är smal och blek som fan. Jag ser inte vad du menar. Nej, jag ser heller inte vad jag menar, för jag är eyeless, så. Hey, it's your boy! Skinny penis. Hey, it's your boy! Skinny penis. Då... yeah! Hey! Fan! Yes! Sir, dude! Såhär, dude. Yes! Hound! Fast jag var botten så gjorde det. Ha! Kolla här! Jag bara går dit, slår den,
Och så kommer han där, oh shit, what is it? In framför mig så jag inte kan göra något. It's that... Du är så bra på det. Oh look, it's spel. That boy. Oh shit, what a... Wow! Jag tror jag missar bollen. Ja. Oh. Bollen har du inte två. Nej, naja. Jag tappade dem i trappan. What? Japp, bokstavligen. Ja, såg det hända. Skitroligt. Står bara so rulla ner. So you're a woman now. Ja. Han kommer för alltid vara en trollkarl. Han kanske kan sätta in den lilla fladdriga saken där. Vänta, är den här kanalen PG-13 eller är det okej att snacka skit? Alltså svära fan. Ja, det är okej. Så varför vet ni ens hur ni använder pipande? Varför vi vet? Ja. Ni behöver inte veta det nu. Jo, det är roligt att lägga till det. Så var så nära, ja. Ja, du vet, ta video så du vet, unnecessary censoring. Ja. Min bot gjorde självmål. Det är typ det bästa jag vet. Att ta unnecessary censoring, du bara gör allting så... Nej! Sick boys! Jag tror jag gjorde lite fel där. Alltså, kolla här. Kolla här på vad jag gjorde. Hej då! Jag bara slår den, gör en backflip. Och sen gör en till backflip. Åh! Oh. Pop! Wow! Du! Hallå, baba! Hallå, baba. Alibaba. Prins Ali, fabulous fi, Ali Ababa. Åh gud. We're the best people in the world. Vi har startat en egen world. Nej, man ska ta... Vi vill inte få som ofta copyright strike dogs. Ta det lugnt, han får ingen copyright om man sjunger det själv. Då blir det ju som en cover. Ja, exakt. Och covers are fine. Bara du inte använder musiken, du måste typ spela den själv. Men eller du vet, ändra melodin lite, typ höjer den en pitch eller sänker den, du vet. Din korv! Det var så nära jag räddade den. Du, jag tror fan mitt lag vinner. Jag ser något dominerande här. Jag ser den vilken som är den dominanta hanen i denna... På denna kanalen. Vem? Du. Nej, Huddy. Huddy är det, ja. Nej! Ja, han är ens en hane. Oh shit, what ja, men han är i Norge just nu. Var lite snäll. Jag har redan önskat att han ska bryta sina ben. Oh. Vi är bra vän. Wow! Helvete, min penis. Vänta. I editen kan ni spela om den och lägga till bara Allah Akbar! Eller göra det till 9-11 så. Ja, men allvarligt, du stod, stanna till och kablade den, boom! Va, Allah Akbar! Allah Akbar! Lägga till. Fan alltså, det var ändå bra, det är ändå bra att ha min bror här. Fan. Ja. Åtminstone det kan jag hålla på med att hålla kommenterandet igång. Ja. Annars skulle jag bli kvar. Jeff, ja, bara fast reach. Jag... Ja, då typ... ska ni bara höra hur tyst min video som jag har lagt upp den är helt själv. Ha! Oh! Det är bara helt tystnad typ. Oh shit! Alltså låt som en typ en ja, dålig... Ja men ska du göra en video på något... Ring mig på Skype så är jag med. Ja, eller så tar jag... Jag tar rumskamraten. Och mig! Nej, bara rumskamraten och resten av länderna. Oj, varför och har ni Twitch? Varför har ni Twitch-flaggor? För att vi livestreamade på Twitch förut. Vänta! Förlåt! Vi ska ha 9gag. Ja, jag vet. 9gag bästa meeting. Wait,
Nej! Nej! Oh my god! Det där var nog det fulaste jag gjort idag. Jag har en vän i klassen som säger efter den här matchen, Tumblr skapar memes. Så tycker jag. Exakt. Jag tycker faktiskt att efter den här matchen så borde vi nog avrunda den här videon. Avrunda. Jag tror det. Speciellt när du kollar att det är 9-0 alltså. Free for Emery. Yep. Jag tänkte på Tommy Melova, men jag hade ingen lova så jag får Tommy Melova så här. Åh gud, nu är du absolut säker. Jag får resten av videon. Flaming han. Åh, han satte målet. Catch my ass. Så vi ser här i reprisen, han gör en snabb sväng rakt in i mål. Och sen backflip där. Åh, men han missar lite med landningen. Ja, men jag försökte göra en dubbel. Okej, han kommer in snabbt. Men Emre kan missa bollen helt och hållet. Yeah. Yes. You see what it is? This is why we know about the beeping. Ah. Så ni vill inte att folk ska veta er äkta namn? Yeah, just because. Och nu får vi blippa det också. Nej, jag får det är bara helt ute på. Jag skulle ju få en mål, vad fan? Yo! Ha? What up? Ha? Nej, inte nu. Hallå du. Vad fan var det? Du bara flög iväg typ bara. My planet needs me. Åh, jag fick lightning. Du fick nuts and bolts. Hey. Den tar vi. Men jag tycker att vi avrundar. Ja. See ya. See ya, bitches.